Mitt namn är Anneli Forsgren och i den här filmen så kommer jag att berätta om det motiverande ledarskapet i Värnamo kommun. Vad betyder det för dig som politiker i ditt uppdrag, vare sig du sitter i fullmäktige, i kommunstyrelse eller i en av våra nämnder eller i bolagen som är helägda av Värnamo kommun? 2015 arbetade vi med att revidera Värnamo kommuns vision och hade många processer kring det. Men inte bara det hanterades under 2015 utan även vår ledarskap och styrningsmodell. Och det motiverande ledarskapet, det transformativa ledarskapet startades utbildningar kring och det anställdes en ledarutvecklare som stödjer våra chefer och ett ledarutbildningsprogram togs fram. Det här rör ju även dig som ledare som politiker. Det motiverande ledarskapet, här har vi fått god hjälp av forskning och även de senaste årens tillitsdebatt där begreppen tillit och kommunikativt ledarskap och att en dialog står i centrum har vi verkligen fått fog för att fortsätta kommunicera och utbilda våra chefer och ledare i det motiverande ledarskapet. Den tillitsbaserade styrningen. Här finns ju även andra rapporter och det som jag här kommer att gå igenom är hämtat utifrån Lars Stigendals bok Vad är problemet om styrning i offentlig sektor? En styrning och ledning som är motiverande, kommunikativt och baserat på tillit. Vad innebär det i din roll som politiker? Kommunen styrs ju som bekant av politiska beslut i fullmäktige, kommunstyrelse och nämnder. Vi ska också i vår organisation se till individuella och kollektiva behov. Hur och vem ska då avgöra vilka behov som ska prioriteras? Och hur ska vi kunna följa upp våra resultat för att kunna veta om kvaliteten blir bättre eller hur utvecklas vår kvalitet? Kommunen producerar välfärdstjänster och service, men vi är också myndighetsutövare, så uppdraget är komplext. Vi är också finansierade av det offentliga och det ger styrningen särskilda förutsättningar och dimensioner. Politiken ska stå för en styrning som skapar, menar Lars Stigendal, en horisontell samverkan och vertikal dialog med medborgarperspektiv. Vare sig vi har funktion som medarbetare, chefer, ledare eller politik så ska vi ta vår utgångspunkt i medborgarens perspektiv. Vad är nytta? Vad är resultat? Vad är effekten för medborgarna? Där är en horisontell samverkan att inte se till de enskilda delarna utan helheten som är viktig. Vare sig hur vi än är organiserade i våra enheter, avdelningar och så vidare. Och en vertikal dialog där vi för dialog med medborgarfokus kring våra resultat och effekten av verksamheten. Det grundar sig på en gemensam systemsyn. Att vi bejakar komplexiteten, menar Lars Stigendal. Och att politiken ska inrikta sig mer på sambanden mer än delarna. Sambanden mellan delarna. Hur delarna samspelar. Att det skapas lärande och förståelse för det komplexa. För det är komplexa samhällsfrågor och samhällsutmaningar som vi hanterar i kommunen. Det förutsätter en verksamhetsnära ledning för våra chefer. Men också en politik som just har fokus på hur syftet ska kommuniceras. Hur syftet med verksamheten ska uppnås
och nyfikna frågor på hur går det för er i verksamheten att nå syftet med verksamheten och det mål som vi har satt upp. Medborgarperspektivet har med en viktig dimension av medborgarens medverkan. En medskapande medborgardialog hör man allt oftare från olika, i olika föreläsningar. Så politikens roll är att påverka förutsättningarna för verksamheten att besluta om organisering, tilldela resurser, fastställa utbildningskrav och säkra en jämlik service- och tjänstenivå. En krav på likvärdighet. Professionen med sina yrkesnormer blir det som i praktiken styr medarbetarnas handlande och beteende i olika situationer. Det här professionella handlingsutrymmet menar Lars Stigendahl är viktigt för att just kunna individanpassa och lösa just den här individens behov. Det blir alltså en styrning, inte fokus på detaljerna och delarna utan på helheten. För tjänstens kvalitet och värde för medborgaren, det beror ofta på medarbetarens engagemang och arbetsglädje och handlingsutrymme. Innovationsrådet sammanfattar ett behov av perspektivskifte på följande sätt. För att kunna styra med det här perspektivet på tillit, helhetssyn och förståelse för de komplexa samhällsutmaningar som kommunen har att hantera. Den första kolumnen så ser vi vad de menar är fokus på idag i vår styrning i statliga verk och regioner och kommuner. Och i den andra kolumnen så ser de ett ökat fokus behövs på. Och då ser vi att man önskar en perspektivskifte från kontroll till tillit. Från att betrakta delarna till att se helheten. Från ett ärendefokus med myndighetens behov i första rum till kundfokus och människors och företags behov. Medborgarna som mottagare till att se medborgarna som medskapare. Vilket säkert är nödvändigt för att våra resurser ska användas mer effektivt. Från prestationsmått, till exempel antal handläggda ärenden och så vidare, så vill man sätta fokus på effektmått. Vad är effekten, resultatet och nyttan för medborgaren? Man vill gå från linjära orsakssamband och mer se och skapa ett lärande för förståelse av komplexa system. Man vill gå från uppföljning och övervakning till ett lärande och reflektion. Man vill se att vi går från att vara regelföljare med standardiserade arbetssätt och detaljerad styrning till att offentlig sektor ska vara bemannade med professioner som har befogenhet att hantera variation. Alltså gå från detaljstyrning till att förstå systemfaktorer. Och det menar man leder till att vi går från yttre belöningar och yttre motivation till en inre motivation. Att man vet att jag gör ett bra jobb. Och från att mäta styckkostnader till att se den samlade samhällskostnaden. När man ser en sån här lista så tycker man att det här är väl ändå självklart. Men politikens roll här att lyfta fram och fokusera på en styrning som gör att vi ökar samverkan mellan delarna i vår organisation och inte fokuserar på de enskilda delarna. Och det har ju också betydelse för hur vi sätter mål, hur vi följer upp och vad politikens roll är att fatta beslut om och intressera att ställa frågor kring. Det förstärks också av det nyligen författade förvaltningspolitiska handlingsprogrammet som regeringen har på sin hemsida. Där lyfter man fram följande kriterier för som ska känneteckna de
de statliga myndigheternas förvaltningsutövande. Och här ser vi punkterna medborgarorientering, brukarmedverkan, engagerat ledarskap, personalens delaktighet, kompetensutveckling, långsiktighet, ständiga förbättringar, lära av andra och samverkan. Och för dig som nyligen har läst Värnamo kommuns värdegrund så känner du väl igen både begrepp och andemening. Så sammanfattningsvis blir alltså uppdragsgivarens roll för dig som politiker att beskriva syfte och mål. Varför har vi de mål som vi har satt? Vad är det vi vill uppnå? Vad är det för effekt för medborgaren, både individ och grupp, som vi vill åstadkomma? Och din uppgift är att se till helheten och inte till delarna. Det bygger ju på en tillit och en dialog ständigt pågående kring effekt och resultat inom och mellan de nivåer som finns i organisationen. Och det är ju just därför som vi har en gemensam vision i Värnamo kommun och vi utgår från gemensamma mål. Styrningen ska stödja och inte motverka samordningen mellan våra enheter, sektioner och förvaltningar och övriga samarbetspartner som kommunen har. Det är medborgarnytta och systemets hela funktion som ska stå i fokus. I den här filmen har jag försökt beskriva en sammanfattning av tillitsdelegationens beskrivning av styrning med tillit. Och det kan sammanfattas som horisontell samverkan och en vertikal dialog med medborgarens fokus.